Sådär! Välkomna tillbaka till trav.se. Vi är tillbaka med våran V75-podd. Och även denna vecka så är det jag, Manfred och Daniel. Och det blir väl samma uppställning nästa vecka när det är hemmaplan för dig, Daniel, va? Jajamän, Boden. Boden, ja. Men denna vecka är det Åby och det är SM-dagen. Idel SM-tecken ska delas ut utom i ett lopp, va? Som är uttagningslopp till Europaderbyt istället. Just det, så var det. Ja, vi ska väl säga det. Jag har tillkommit lite nya tittare, så vi ska väl säga att vi sitter här varje vecka och analyserar V75. Inte för att vi tror att det är facit, utan mest för att vi ska delge våra tankar och idéer som ni kan väga in i era egna åsikter när ni vill skapa ett system. Och tycker ni det är tråkigt så har vi lite andelar ute på trav.se under andelsspel. Lite olika sådär varje vecka. Och Manfred har ju sitt, och det är det vi kommer bygga här idag varje vecka som vi sitter och knåpar lite på för att ni ska ha något att följa. För övrigt så finns vi även på Facebook, trav.se, och Facebook Sverige Spelar. Så där kan ni gå in och bli medlemmar helt gratis. Alla tips är gratis och allting, och där lägger vi upp alla länkar och allting. Så att bli medlem där och följ, så får ni lite notiser och notifikationer och sånt när vi går live. Och gillar ni det vi gör så får ni jättegärna prenumerera och gilla den här YouTube-videon. Så blir vi tacksamma. Ja, det var väl bara det. Ja. Nej, vi kan väl nämna lite hur det har gått på slutet. Vi har ju inte fått ihop systemen riktigt, men jag tycker vi bör väl nämna att det varnades förra veckans sändning för stummen fyr där. Då måste ja, just det. Ja. Berömma någon här, va? Ja, han får väl sträcka lite på sig då. Precis. Vi spikade ju... Ja, jag klantade ju till systemet och Tangenborg fick bara bli tvåa där. Men ja, det var en snygg varning för dem som garderade sen. Och sen på söndagen där vi har skrivit material, då var ju Jens ute och varnade för den här 11 SK Fasteriris som var osträckad. Det var ett spel från honom på söndagen där, och det var ju omgångens största skräll där till 0, ja, det var ännu större skräll, 0,20% någonting. Så att ni har levererat lite varningar på rejäla skrällar där som har suttit, men ja, vi var jävligt nära i första i lördags. Ja, där vi låste på tre streck och hade Vallatonian till bara 2%. Där var ju synd inte den fick sätta nosen först. Han fick ju gå först i tredje spår där och drog fram vinnaren där, Rendezvous. Han var väl slagen med huvudhals där kanske. Så att, lite stolp ut, men ja. Vi får se. Nu är det ju tyvärr inget kallblodslopp denna vecka, så att du får behålla ordförandeposten en vecka till, så får vi se vad som händer i Boden nästa vecka. Men vi gör väl så att vi kastar oss in i första avdelningen. Och det är ju då som sagt uttagning till Europaderbyt, och här har vi en favorit i nummer 6, Danser Brodde, som tyvärr galopperade bort sig sist. Ja, precis. Det var ju dubbla galopper där i finalen av Svensk Travderby, och det var ju på väg till spets först och hade väl tog ju över spets där från Joviality där Erik Adilsson ville släppa, men då rullade han över i galopp in i svängen där, så det kanske blev för mycket av det goda med både barfota runt om och amerikansk vagn. Nu drar man tillbaka lite på de växlarna och kör vanlig vagn och barfota bak bara den här gången, men den är så startsnabb så att den här sitter nog i spets på ett par steg här. Sen får man väl se hur man ska göra här, men jag är inne på att det är en bra favorit med tanke på att två Barack Face inte kan öppna lika snabbt och Vi ska väl nämna det också för er som inte är
helt bevandrade i travets värld som kanske lyssnar att Åby har ju även två extra innerspår på upploppet, så kallade open stretch, vilket gör att man får fritt spår från ryggledaren och tredje invändigt in över upploppet. Ja, precis. Så det är ju det som ställer till det lite grann när man ska någonstans göra ett loppscenario i loppen, hur det blir kört. Det kan bli mycket, mycket släppa ledningen till höger och vänster. Mm. Ja, och därför är det ju, därför, med tanke på att detta är ett uttagningslopp, visst, det är 200 000 i första pris och alla vill ju vinna det med, men det är inte jätteviktigt att vinna det här loppet. Jag tror att de fyra främsta i de svenska försöken går vidare till finalen då, va, i Europa-derbyt, och ja, det räcker att vara fyra då för att komma med helt enkelt. Till och med kanske så att en av de bästa femmorna kommer kunna komma med också. Men vad vi kan säga då är att vi har ju även tvåan ifrån Svensk Travderby här i startlistan, och det är två Barack Face då, va. Den är ju väldigt stark och rejäl, och fick ju sen när Dancer Brodde hade galopperat fick ju den ta över spets då istället från Joviality, och sen så låg han ju på ganska så hårt tempo och men åkte dit till slut då mot just Joviality från ryggledaren där. Det skulle ju kunna bli ett liknande scenario här där sex Dancer Brodde kanske släpper om Adrian kommer med full fart tidigt, så och här vet man ju att luckan kommer, och han kan ju kanske tänka så då, Untersteiner, att Adrian inte kan våga köra för fullt på Barack Face sista biten igen här. Adrian var väl inne på att det satt i benen där en snabb tid i försöket eller uttagningsloppet i derbyt, och att den helt enkelt inte kunde gå så mycket snabbare i finalen sen, men att den har fått vila lite efter det och ska vara bättre nu igen. Så att de här två hästarna höjer väl sig lite. Ja, absolut. Det är känslan i alla fall, men som jag var inne på lite tidigare när vi pratade, så jag tycker inte den här fyraåringskullen är så där superbra egentligen, så att det är du bara grin i norrlänning nu. Det är jättefina hästar. Det är jättefina hästar, absolut. Men det är betydligt jämnare än man tror mellan hästarna. Så just för stunden så känns det som att Dancer Brodde och Barack Face är ett huvud högre, men jag tror det finns ganska bra utveckling i många av hästarna. Och vi pratade bland annat om det med fyra Eric the Phantom. Ja, det var ju tidigt ett tidigt, vad ska man säga, löfte här hos Timo Nurmos och ett hopp inför derbyt, men fick inte så många starter som den hade behövt kanske, och så gick den ju i dödens i sitt derbyuttagningslopp. Då gick den ju i dödens på Joviality och höll rätt så bra som fyra faktiskt. Ja, nu har han ju då fått lite lopp i kroppen. Den har tre starter i år, så att den går väl framåt med loppen helt enkelt och blir lite hårdare, så att borde ju kunna hamna bra på det. Och sist tyckte jag man inte körde riktigt, då var den ju ute i V75 klass 1, hamnade en bit bak, men bara gick med i ryggar, och hade han nog kört lite mer offensivt så tror jag nog den hade varit ganska överlägsen i det loppet. Precis. Men som sagt, jag kommer gardera lite bredare på lördag. Jag kommer även ta med nummer 7, Danger B, som har mött väldigt tuffa hästar. Bra häst. Även kanske nummer 10, Pole Position, som Redén har hållit jättehögt inför derbyt. Ja, absolut. Det var ju en av dem man nämnde som de man tyckte hade bäst chans inför derbyförsöken där, i alla fall i sitt försök. Och den gjorde ett bra lopp i dödens stäva och blev ju trea. Så den kom inte med till finalen, men så fick den vinna ett lättare lopp efter det. Så den har ju visat form fortsatt. Det som är med det här loppet är också att Adrian Colgin är med. Allt kan hända. Jaha. Om Johan Untersteiner bestämmer sig att köra i ledningen, då helt plötsligt då väljer Adrian att trycka upp tempo och sida. Och då kan det bli någon av dem vi har nämnt i övrigt. Vad säger vi om ett Never Mind Them och fem Julia Caesar då? De drar lite streck.
Ja, ett tror vi blir över här. Vi är inne på att Dancer Brodde absolut tar ledningen. Julia Sisu kan ju faktiskt öppna snabbt också. Väldigt snabbt. Och hon är verkligen aktuell för att kunna sitta i rygg på Dancer Brodde här, ryggledaren då till exempel. Eller som sämst då tredje inne då om hon kommer ner till plankan. Hon tog väl ledningen i derbystort, va? Ja, och så då gick jag på spik där på att jag trodde att Queen Belina skulle bli släppt i spets och så blev det ju precis så. Men så var hon ju dålig för dagen och vek ner sig sista biten. Och då blev ju Julia Cisse fast med precis allt sparat i ryggledaren och innan det så har det ju varit massor med segrar och höll ju upp spets lätt från innerspår på Jägersro då i sitt försök till storderbyt och så vidare. Så att det här är en bra häst. Med fina speeder som har lite sparat med. Precis, vi vet ju inte riktigt hur bra hon är heller. Nu någon, hon har ju bara raka segrar då, så någon har suttit fast i. Lägger vi någon värdering i att Örjan väljer att köra Greensboro-set istället för Nevermind'em? Ja, han väljer ju framförallt den istället för pole position. Jag tycker att pole Ja, position just det. är den som är mest intressant från stallet. Det är nog ganska så jämna hästar antar jag, men Nevermind'em är väl en lite enklare häst. Greensboro set och pole position är väl rätt så jämna, men jag har bara fått känslan att de håller pole position lite högre och då det, Daniel Redén i snacket i alla fall och då är det ju intressant och nu får man testa med ny kusk och det kan ju hästarna tända till på. Det är ju Jeppsson på Åby. Det är ju alltid intressant. Ja, det kan ju också vara en sån där grej att han tycker att Greensboro Set är lite krånglig. Örjan är den som känner hans hästar väl, så att kanske han vill ha den kusken på den krångligaste hästen. Ja, Det är mycket möjligt. den har galopperat väldigt mycket så att det är mycket möjligt att det är så att han tar en kusk som känner hästen. Ja. Men vi har valt att sträcka fyra hästar från start men det kan bli att jag drar till med Julia Sisu med från invändigt läge och även pole position som en skräll då från bakspår. Ja, då nämner vi dem, lyfter dem, men vi sträckar hästarna 2, 4, 6 och 7 och summerar vi att vi första strecket är favoriten 6 Dancer Ja, så kan Brodde. man ju nämna lite om det med Danger B, hur han kör, hur Gocciadoro körde den på Åby där 12:e 8:e där han aldrig gick ner i andra spår när han hade chansen. Han hade väl även fjärde spår också, typ ett Ja, par. fjärde spår in i svängen och sen väl är det tredje spår i drygt ett varv och så. Alltså håller ju hästen på att vinna åt honom ändå. Så att det där är en jättebra häst som blir lite borttappad där på 5% knappt. Det ska man ju också säga att när Gocciadoro startade vill han vinna. Det är inte att det ska vara någon preparé eller vi tar det lite lugnt eller, utan det är vinna varenda lopp som gäller. Ja, vi stänger häst på fyra hästar och hoppar till andra avdelningen. Och då är vi framme i Monte SM och här har vi en favorit från bricka 7 i nummer 7, Ubicarian Face. Ja, det var här du skulle köra Per, va? Vår alldeles egna monteexpert. Ja, men ni tror ju inte på de hästarna jag tror på, så att nej. Vad ska man säga? Det är väl ganska så många duktiga ryttare och ryttarinnor här. Ja, det är väl bara en ryttare, va? Ja, precis. Det är bara Jonathan som är kille, resten är tjejer. Så att, jag tycker väl att han ska vara favorit i det här loppet, Linus Boy. Var ju ute tillsammans med favoriten i det här stenhårda monterloppet på Åby där. 29 juni och då tycker jag att Linus Boy visade att han är en bättre häst än Ubicarian Face. Och
speciellt i Monté har han ju. Nu är det ju inte så många ettor i raden, så att man kanske får en ganska vettig spelprocent här på honom ändå. Ja, det är inte säkert han blir favorit. Och vad vi kan säga om det är ju att eftersom det är SM för Monté-hästar, då är det ju, då är det hästar som är födda i Sverige, och det är därför vi inte ser de här fransoserna som har kommit upp här på sistone, som Linus Boy har åkt på stryk mot oss, så att säga. De har ju en lite annan hårdhet i just Monté, några av de där Monté-experthästarna, så att säga. Och vi saknar också, vad heter det, skadade Mind Your Value, ja. Ja, precis, som brukar rada upp vinster när det är de svenska, ja, svensk trän eller svensk uppfödda hästarna. Den är skadad helt enkelt. Så att, nej, men och då väljer ju Jonathan Carré den här istället, och det är en häst som han, när han möter den med bättre häst, då väljer han den bättre, så att säga. Nu är detta hans val i loppet, och jag menar, den kommer väl förmodligen att trenda och bli knapp favorit, tror vi väl, va? Ja, jag tror det. Känslan är ju det. Han har ändå vunnit nästan hälften av sina starter i Monté innan alla fransoser kom. Så han har ju 16 vinster på 35 starter i Monté. Så att, det här är en bra Monté-häst. Nu börjar han väl bli lite till åren. Men han trivs ju helt klart bäst under sadel i alla fall, kan man säga. Så att, Ja, Juba Aquarian Face har ju faktiskt inte visat jättemycket ändå, kan man väl säga på något sätt. Sen är det ju lite hur vinnargnistan på den hästen. Mm. Ja, precis. Jag brukar inte gilla att sätta nosen först. Nej, precis. Samtidigt, jag tycker det är en lite märklig favorit faktiskt. Jag tror ju att den kommer trenda neråt. Det som är intressant emot i sådana fall, det är väl Fredrik Wallins koppel av hästar här. Ja, precis. Och vi tittade speciellt på fyra kriterion som faktiskt som har gått en hel del i Frankrike och tränades ju av Jean-Michel Basir där nere då, va, i sin Frankrike-session. Nu gjorde han bara en Monté-start och var faktiskt rätt så bra där. Låg tvåa i loppet länge, men över upploppet, men slutade fyra, och anledningen var att den inte riktigt trivs i det där voltsystemet nere på Vincennes. Man startade inte i fler sådana lopp. De bilstarterna han gjorde nere i Frankrike för Sulke gjorde han ju bra, och sen så gick den ju ur form ordentligt, så att man fick ju starta igång den här uppe med ett par såna här punkt 21 lopp eller vad det heter, vad som breddlopp, så att han fick lite poäng där. Han vann ju två raka, och sen nu har han ju hittat verkligen formen igen på slutet med två jättebra lopp i rad. Vi kan ju säga den starten han var ute i näst sist för Sulke, då mötte han ju hästar som Rob the Bank, Laredo Bok och Bugatti Miles, Hidalgo Eldia och Night Art, och alla de andra i det loppet var spelade till singelodd, så att säga, 7 gånger och lägre, medan kriterion stod i 41 gånger och skrällde i det loppet då. Slog också Linus Boy senast där, men det var ju i Sulke då. Ja, precis. Och även det loppet så gick den i mål med sparade krafter, för den fick väldigt sen lucka, satt ju i andra ytter någonstans, va, och ja, såg jättefin ut. Och det är de ju inne på, att den har fått sparade krafter båda senaste starterna. Så att, det är nog verkligen toppform där, och 8%. Så ska man gardera loppet, så tycker jag den är verkligen tidig. Ja, absolut. Och det är ju en 7-åring, så den har ju gått igenom det hårdaste möjliga årgången. Ja, precis. Den ska ju helst smygas också. Och möjligheterna på Åby i ett Monté-lopp är ju optimala att smyga då, liksom. Mm. Så att, ja. Sen kan vi väl nämna LL Royale häst nummer 10 här, som gör debut i Monté. Nu låter väl Robert Berg låter väl lite på, som att när de frågar om vilka tider den skulle kunna, att den kanske inte kan mer än en hög 12-tid, och då kanske det inte räcker. Men det är klart att han kan felbedöma det, och Kristina och Hande är duktig. Det såg verkligen fint ut i kvalloppet från de som har sett det. Det vi ska också säga ut i Jonathan Carré är att han är
Inget ont om tjejen, men han är jätteduktig på det här med Monté. Alltså han har det bakom örat. Han kör verkligen taktik också i loppen och inte bara rider på. Nej, precis. Och så har han ju den förmånen att han i princip alltid får välja bästa hästen. Ja. Då. För alla sätter ju upp honom som första val, så att säga, om de har möjlighet att få honom. Så att, han har också en tendens till att få det där sista lilla extra ur hästarna. När de, trots ja, han, ja, man ser verkligen att han rider på lite olika sätt på olika hästar. Ja, det är liksom inte bara att han gör på ett sätt hela tiden. Ja, han har ett så skönt sätt att driva på hästarna när de är helt slut. Och sitta som att gunga på dem. Alltså det är jätteläckert. Ja, nej, men det är väl en vettig spik med tanke på att det är jämna streck på två hästar. Och, ja, det är väl det är ju, alltså det är supersvårt med Monté-loppen. För det är så, du har så lite sample size. Du har så lite tillfällen när hästarna mött varandra och jämför. Och så har de sprungit i sulke och så har de sprungit i Monté. Och, ja, det är precis. Supersvårt. Och ja, precis som vi sa där. Att, ja. Vi kan väl säga det. Varför vi väljer att spika Linus Boy är ju mycket också, för så som sträcken ser ut just nu så är det ju en väldigt bra spik. Skulle den trenda uppåt och kanske landa på 50% eller något hiskeligt, så då kanske helt plötsligt man vill gardera istället. Men just nu, så som det ser ut just nu, så tycker vi att det är en vettig spik till 21%. Så att även om den skulle stiga upp till 30-31% så är det fortfarande en okej spik. Ja. Ja, för den vinner garanterat loppet ungefär en gång på tre minst. Så ja. Att det, ja. Nej, men det kör vi på. Ja, så vi spikar väl Linus Boy då, och så lämnar vi en liten varning för Fredrik Wallins Armada speciellt 4 kriterium. Och så hoppar vi till tredje avdelningen. Och då är vi framme i ungdoms-SM. Och här är det ganska jämnt sträckat, men vi har en favorit i Magnus A. Ljuse som ska köra ungdoms-SM med 7 Great Time Trot. Nästan lite orättvist. Ja. Ja, precis. Han är väl det är ju Mats också. Ja. Brorsa. Ja, precis. Men här går, i det här SM:et så går man bara efter vilka år man är födda och ingenting om hur många lopp man har kört och så vidare. Så att, nej, Magnus A är väl överkvalificerad men ska såklart få vara med. Den här hästen, 7 Great Time Trot. Har jag försökt att fälla och det gick ju bra ena gången, sämre gången efter, men då rankar vi den A-häst ändå, va? Nu får man ju bike på dessutom, så att det är klart att det är bara mer och mer maxningar här, och barfota runt om funkade ju jättebra sist. Nu är ju den ganska startsnabb, men till saken är ju att det finns väldigt många startsnabba invändigt här, så att det är absolut inte säkert att han bara blir framvinkad till spets här, och är inne på att det är lite favorit i fara här, va? Absolut. Det känns som att det blir väldigt mycket körning här från början, och lärlingar brukar ju inte, eller ungdomarna, vad vi nu ska kalla dem, det är svårt att kalla Magnus och Ljus lärling, men de brukar ju gasa i de här lopperna och vilja vinna, verkligen vilja vinna lopperna. Så att känslan är att det blir lite vingel, och jag tycker även att denna kärna, är det på 4 starter har de väl i år, har den tjänat 200-300 000, så att den har snabbt kommit upp i klass också. Så att nej, jag har en betydligt roligare idé här. Mm. Ja, precis. Det är väl en häst vi har snackat lite om tidigare i inspelningarna här. Den är ute i tuffa lopp hela tiden. Och ja, du kan väl ta vilken det är vi är inne på. Nummer 11, Jalapeno K. Jag tycker, ja, precis. Ja, sist kusken körde, Simon Hjelm, så var det väl seger om jag inte minns helt fel. Så han kan stämmer. Hästen. Ja, på Lindesberg. Han kan hästen. Jag tycker det har varit mer att kuskarna misslyckas än att hästarna misslyckas, resultaten på slutet faktiskt. Så att, och den har härdats i hårda, ja, gäng. Den var, den...
Precis, den slog ju till exempel Putte som är med i sitt vad heter det, uttagningslopp till travderbyt. Den var ju fyra där i ett ganska så tufft försök ändå med Excusez-moi och lite sådana hästar med i loppet också som den slog som sagt. Så den har varit ute i tuffa lopp hela tiden här på slutet. Mm. Måste ju du ja, bra här. Problemet är ju spår 11 Åby. Det är lite kastat tärning. Hur blir det kört? Hur många gånger släpper de? Precis, men där är vi väl lite inne på att det kan bli ordentlig körning. Mm. Både ett Putte, två Guerrilla Mark, tre Mercury Book och fyra Galliano Pica, allihop är startsnabba där. De kommer väl köra offensivt med både 6 och 7. Vi är väl inne på att det kanske kan bli lite vingel för framförallt 6 paragraph här som har dratt väldigt mycket sträck på tidiga systemen. Det är klart att det är tider som på slutet här som imponerar och den har varit fin va? Men så mycket bättre än de här runt 5-10% ska den ju inte vara att den ska ha en bra bit över 20. Det kommer väl att justeras under veckan men ja, översträckad på tidiga systemen så vi väntar med streck för den. Absolut, ja. Och 12 och 3 på Charlottenlund känns som den brukar vara fina tider på Charlottenlund faktiskt. Ja, de har väl någon glädjeklocka där. Den är något kortare den där banan men de kanske klockar som en 1000 meters. Nej, vilket fall som helst, vi är väl inne lite på att här vill ju Rick Ebbinge se sin 3 Mercury Boko i ledningen. Inte helt säkert att han kan ta sig förbi 1 och 2, men innerspåren är ju inte jättebra bakom bilen på Åby, så att det är väl inte omöjligt att de en bit ut kan ta någonting. Den här 4 Galliano Peak har tyckt kunnat öppna väldigt snabbt bakom bilen. Har gjort några starter för Flemming Jensen här och varit bra alla gångerna här. Jag tror att Galliano Peak skulle kunna ta sig förbi de invändiga och då kanske man släpper till antingen favoriten om den kommer tidigt eller till 3 Mercury Boko då. Mm. Ja, så Rosleff är ju ett betydligt steg uppåt från Flemming Jensen enligt mig i alla fall. Ja, nu är du hård va? Nu säger in i norrlänning igen. Ja, det är där igen, fan. Förlåt. Men Rosleff har väl faktiskt visat lite form på slutet där. Jag tyckte jag såg han vinna här om dagen här och där. Han vinner lopp i parti och minut och går mot ett riktigt bra år igen här. Du har ju riktigt duktiga ungdomar här i Malte, Viktor, Vilma Karlsson är ju superduktig. Gustav Johansson som kör paragraf är också jätteduktig. Och så har du Bröderna Ljuset. Ja. Ja, det är väl det vi ska komma till också här, att 8 Mr. Vredbäst. Nu blev det väl lite felkört sist, men formen är ju fortsatt jättebra här hela sensommaren på den och sommaren här. Så nu när man får, då sparade man framhovarna sist och nu blir det barfota runt om och bara 4% på den när vi får Mats i upp. Det är ju väldigt låga procent, men läget är ju vad det är. Men vi är ju inne på att det kan bli körning mellan kanske åtminstone 4-5 hästar där framme. Så att vi är inne på att de kan komma in i matchen från lite sämre lägen också. Mm. Precis. Ja, 5 streck totalt då. 3, 4, 7, 8 och 11. Och en liten extra varning för Dannes skrällar då, 11 Chalapeno K. Så hoppar vi till fjärde avdelning. Och då får jag revidera mig då, för det här har vi ytterligare ett lopp som inte är SM då, utan det är ju det här gamla vanliga tråkiga diamantstorförsöket som alltid ska vara med. Denna vecka så har vi en favorit från spår 5, 9 Ponds Birdie, återigen Magnus A. Ljuse. Ja, det är väl på startsnabbheten. Den här har ju spetsat från innerspår på Rättvik till exempel och den undan i ett...
ett British Crown-lopp där mot riktigt, riktigt bra kulltoppar i det loppet faktiskt tidigare i sommar. Så det är klart att det är en jättebra chans att den här ska kunna ta sig till ledningen och så vidare och rinna undan därifrån med Magnus A. Det är ett ganska så tufft lopp och det är en spårtrappa, så att det är klart, får den lite svar eller kan få lite tryck och lite, det blir lite körning, då kommer väl de här lite hårdare hästarna in i matchen ändå. Vi är inte helt inne på att det bara ska spetsa och rinna undan. Vi sträckar den tidigt, men sträckar många. Mm. Ja, känslan är ju lite, alltså det, nummer 5 Nine Post Birdie är ju en riktig vinnarhäst. 7 segrar på 16 starter. Förde 44 i segerprocent. Startsnabb. Kommer kanske till ledningen. Magnus har ljuset. Det låter ju väldigt fint. Men det är skillnad på hårdhet. Alltså mellan stona. Alltså ett år kan göra mycket. Ett, två år. Mm. Så att jag tror. Nu fick den ju inte chansen sist. Nummer 8 Margot Brodda. Men för att den felar med. Det känns som en väldigt hård mär faktiskt. Så jag tror den kommer nog köra fram väldigt tidigt och sitta i ett bra slagläge. Kanske till och med en tidig döds. Ja, jag gillar den. Gillar den med alltså, amerikansk vagn på den här gången. Med. Precis. Ja, det är väl jätteintressant med biken på, för det har man bara provat någon gång tidigare. Men Urberg lät inte riktigt som att han skulle köra offensivt. Nej, just det. Ja. Det var faktiskt så att han sa att ja, jag hoppas väl att jag fäller många till slut om nu när det blev spår 8 och sådär. De är lite fega kuskarna, men Urberg är lite lurig. Ja, när väl startbilen släpper, ja, så har han svårt att hålla i dem. Han vill gärna köra snabbt i starten med sina, med allt. Men det var väl också lite för att det var lång distans också, så han menar på att det kunde vara mycket trötta ben till slut, så att han ville försvara sig. Då har hon en bra slutrökare också. Men det har ju även nummer 9 Garden Liv som är säkert till 17%, men den steker du lite. Nej, den tar vi väl med. Den tar vi med ganska tidigt. Tyckte ju den gjorde ett bra lopp där sist, va? Men den tappade aktionen lite grann, va? Ja, han fick ju som bäraren mer eller mindre. Framförallt sista sväng. Sen var det som att den tappade aktionen lite till in på upploppet. Och det man ska säga med ston är att om det börjar bråka lite grann för ett sto, då kan de bli ganska tjuriga. Och så vill de kanske inte riktigt springa hela vägen in. Spelar det någon roll att det är Johan istället för Peter den här gången? Nej, det gör det väl kanske inte. Men däremot kanske den får mer hjälp av den amerikanska vagnen, och det är väl det som är det viktiga. Vi hade ju 4 starter i rad med bike innan förra starten, och då var det inte några problem. Då radade den ju upp segrar, så den har ju 4 av 4 i bike. Och... Ja, det var vanlig vagn sist. Ja, ja precis. Och... Nej, det kan väl snarare vara en kul grej att det är Johan upp. Den har ju faktiskt, även om den tappar aktionen lite grann, så har den ju faktiskt inte galopperat speciellt ofta. Det var ju väldigt tidigt i karriären vid något tillfälle, debutloppet kanske. Men, så att, ja. Nej, men den löper nog, det kan nog vara en häst som kanske behöver den amerikanska vagnen, för att då kan de löpa ut och få lite hjälp av den med svikten där, så att säga, om de har en tendens att slå ihop så att säga med frambenen där. Men sen visar den ju också sist att den är ju spurtstark. Den går ju jättebra ut i spåren, så att får den bara lite på rulle och inte sitta allt för långt bak, så skulle jag inte förvåna mig om Johan kommer absolut längst ut. Nej, det var jag som snurrade till där, för att jag var så lite inne på 7 Carity. Jaha, ja, där kanske vi får bike också, fast då blir det nog absolut första gången, va? Ja, det är Berg, så jag vet inte, han har väl börjat väl med bike förra veckan eller något sånt. Ja, precis. Han är lite trögstartad. Nymodigheterna kommer lite längre fram. Han har inte provat på så många hästar. Nej, han behövde tappa några hästar först tills han lyssnar på hästägarna. De behöver börja förstå att det är nog hästägarna som bestämmer lite mer än vad tränarna gör egentligen.
Spännande. Nej. Nej, men Carrot Udan kan faktiskt öppna ganska bra också. Och en bit ut på vingen behöver inte alls vara fel. Amerikansk vagn, och så trycker jag iväg den lite grann. Bara 2% är fruktansvärt lågt. Det kan nog bli jättebra med bike. Och så var det, har det varit lite Mikael Melander på slutet där. Och nu är det Berg upp själv. Berg har ju verkligen visat att, vi ska säga att det är nummer 7 också. Berg har verkligen visat att han har velat köra i ledningen i de här loppen. Så han kommer alltså. Han bryr sig inte om favoriten kommer utvändigt, om vi säger så. Nej, precis. Och här andra som vill köra offensivt här är ju Adrian Colgini. Han håller ju 3 Luxury River jättehögt här, såklart, som så många andra hästar i stallet. Där har vi också ett par lopp i rad med vanlig vagn, men den här har gått jättefint i bike, vunnit 2 av 4 starter i amerikansk vagn, och nu får man den på igen tillsammans med Barfota fram. Den har för lite pengar helt enkelt, är ju Adrian inne på, det kan man väl hålla med om. Därför så är ju en spårtrappa rätt bra, då får man ju ett fint läge i förhållande till kapacitet då. Vi pratar om några hästar till. Ja, jag skulle bara säga till Luxury River att det, hade den varit startsnabbare så hade jag haft en betydligt högre upp i rankingen. Men det känns som att den kommer hamna lite längre bak, tyvärr. Ja, precis. Men den var ju fin i det loppet där Garden Leaf var med. Men då stod den ju som sagt 20 meter bättre till så att säga. Men nu är det ju ändå framspår mot bakspår, så det blir väl nästan det ändå så att säga. Några som står dåligt till är ju 14 Donna Summer, som visar absolut toppform här och var ute i ett stenhårt lopp sist. Riktigt tufft motstånd med Glamorous Rain och Delicious Gar som var före, men hon slog ändå hästar som Debra SH och så vidare, så att hon går ju verkligen ner i klass och har ju varit ute som 4-åring i alla de här, eller i flera av de här årgångsloppen. Hon kvalade in till drottningpokalen och var ute och försökte kvala till flera av de större loppen där, va, och var ute mot kulttoppar i flera av sina starter som unghäst, och nu här står hon rätt bra inne i det här loppet, men det är ju ett jättesvårt läge såklart, men man får ju procent därefter på bara 2%. Till 2% är ju jätteintressant tycker jag. Vi kan ju nämna lite andra hästar. Börjar man gardera så kan man ju gardera ganska brett. Nummer 1, Denkos Riosha. Bra häst. Har däremot vilat, eller stått över väldigt länge. Det var väl något transporthinder sist, va? Ja. Struken för transportproblem. Ja. Precis, det är ingen dum häst alls. Kanske behöver lopp i kroppen. Nummer 11, Moose Eagle. Ja. Var den ute i tyska storderbyt eller någonting? Den vann tyska storderbyt, men det är samtidigt, den sprang ju på sig i stort sett alla pengar just i det loppet. Så det är som svårt att veta. Dels hur bra var hästarna i det derbyt. Och jag menar hur den står sig. Ja, precis. Nu får han bakspår. Nu får han ju ett sämre läge på grund av att han fick en 500 000 i den starten. Så att, ja. Och den är väl intressant, men Robin Backer tycker jag väl inte en kusk att hålla i handen. Så att vi rankar ner den faktiskt, att den är runt en 11%. Den kanske ska vara ett par procent lägre ändå. Ja, det känns som att det gärna, man vill gärna se vad den kan göra innan man börjar ta med den till den procenten. Jag har även 11 här, Moose Eagle, som vann tyska storderbyt senast. Ja, det var precis den vi pratade om. Ja, förlåt. Det var jag som seglade iväg. Jag försökte skicka ett sms till Linda Sedström här. Men vi kan väl nämna 15 Gabby Kyvsgård också, va? Ja, precis det jag ska göra. Ja, precis. Kör. Ska jag köra? Ja, nej.
Nej, men det verkar ju vara den mest rutinerade hästen i loppet och tjänar nästan 1 miljon. Men jag vet inte. Bo Westergårds hästar, jag vet inte riktigt hur de går för stunden. Nej, det var ju precis. Ganska turbulent där. Spår 15, spår... Ja, nej, jag vet inte. Nej, vi var väl inne på att den gärna blir tvåa, va? Så ja, precis. 11 andra platser och i år har han bara en vinst på 7 starter. Och ja, men den har gått fina tider och den har varit tränarkörd hela tiden innan. Och Korfitzen kör ju faktiskt rätt bra. Han kör ju mycket hästar i Danmark och även på Jägersro och sådär. Så vi ser ju han här på Halmstad Åby också en hel del. Han har faktiskt vunnit med hästen tidigare, så att det är väl ett litet kusk plus ändå, och kanske kan han lura den först, men jag vet, ja. Men samtidigt, hur går det för Bo Westergårds hästar just nu? Det känns som att med vindarna som blåser så... Ja, han får ju nej tack från en del svenska kuskar, har man ju sett i media nu när det har blåst lite kring dopingutredningar och så vidare, va? Ja, det brukar som sprida sig lite grann till... Ja, han har väl ögonen på sig lite extra där, så nu är det verkligen noga att sköta karensdagarna så att säga på medicineringen. Ja. Nej, men ta absolut, fyller man på med många hästar så 7, 8, 9. Tänk bara, ja, men vi sträcker 6 hästar till att börja med. Vi sträcker har sträckat 3, 5, 7, 8, 9 och 14 till att börja med då. Ja. Och så hoppar vi till femte avdelningen då. Och då är vi framme i lärlings-SM. Och här har vi faktiskt delat favoritskap just nu mellan 1 Kinky Boots och 4 Dr. Gio. Så vi börjar väl med hästen från innerspår då, Kinky Boots. Ja, och här är vi väl lite inne på att det finns verkligen risk att den här blir över från start och är verkligen en favorit i fara. Jag skulle nog ha på ganska, om vi tar få hästar så kanske vi plockar bort honom till och med. Ja, men det tycker jag. Jag vet inte, jag förstår inte riktigt varför han har... Det ser som inte, visst den har väl 2 raka nu på slutet, men i någon riktigt billiga lopp, och jag förstår inte riktigt varför den nästan är favorit i loppet. Alltså det finns ingen logik. Den blir över och så vidare. Ja, den blir ju över för den kan inte öppna tillräckligt fort. Dessutom så lyser det rött på barfota runt om, men det har han inte ens bestämt sig än, säger han. Så att det kanske han drar tillbaks också. Så det är inte någon sån här plats, det är ingen sån här planerad toppning direkt med skorycket här, utan det är bara anmält så får han se lite hur det blir, säger han. Det låter ju inte som det är superpåställt ändå, även om det är fin form såklart. Nej, och sen har vi även en väldigt svarsnabb häst där ifrån spår 3, Special Chance med Lukas H. Wikström. Även tvåan kan ju öppna, men trean är ju extra startsnabb. Ja, absolut. Båda de är startsnabba som du nämnde där, men kan nog båda tänka sig att släppa. Och då blir det ju att man släpper till de som kommer ute i banan, och vi har ju sådana som kan öppna en bra bit ut också i 6 Combat Fighter och 7 Neo Turbo. Här kör nog Malte Handfast resolut, men Neo Turbo, det kan ju vara att den skulle kunna komma hela vägen till ledningen, och det är bara 4% på den. Oavsett så kan den ju öppna så pass bra att den kommer ner i banan, och där var det ju intryck sist, så att är jätteintressant till under 4% på Neo Turbo. Ja, det vi kan säga när vi satt och gick igenom det här loppet är att det finns som ingen riktig, det är svårt att sätta fingret på vem som är första hästen i loppet. Det är ett väldigt, jag vet inte, Dr. Gio, nummer 4 Dr. Gio till exempel, som är delad favorit med nummer 1 Kinky Boots, har ju inte riktigt. Den har ju varit bra, men den har ju inte vunnit i Sverige direkt i år. Nej. Så att, Men tycker ändå att
att Dr. Gio ändå varit ute i rätt hårda gäng hela tiden. Det final och försök i på V75 och så vidare. När han åkte dit där det var tvåa i klass 1-finalen, så var det Lindres Musclemania som var riktigt bra den dagen. Och Dr. Gio var före övriga, så att säga. Det var ganska bra hästar emot den gången. Så att även de här andra tredjeplatserna har varit rätt så bra insatser, och vi har ju pratat om att kanske inte Gocciadoro är den bästa taktikern och på det viset, så att det kan kanske bli ett litet plus. Mm. På hans hästar lite mer nu som vi ser, och här får man ju barfota runt om och Christian Cracchiolo upp då. Från ett fint läge med. Ja, men absolut. Alltså, ska man gå på, som du säger, hästarna de har mött, utgångsläge, hästarna de möter framför allt. Det är ju ganska viktigt. Ja. Ja, precis. Och när den kom i maj då till Sverige, den första starten han gjorde i klass 1 där, så var han ju faktiskt väldigt nära att vinna. Denarius fick ju luckan från ryggledaren och sköt till snabbt, och de gick ju mål på precis samma tiondel där, och jag menar, hade det är liksom, visst, det är ganska små tillfälligheter att den har varit 2-3 i några av loppen också. Den kunde lika gärna haft lite mer pengar på kontot. Jag tycker det är så svårt med Gocciadoros häst. Jag tycker ibland är de hur bra som helst, och ibland är det underpresterar de, helt enkelt. Mm. Ja, så är det ju. Det är alltid svårt att bedöma, så att det, eller räkna på. Men vi är väl inne på att några vill ner till plankan här, som sagt, och då kanske det går att ta sig fram bra i andra spår även från de som kommer en bit bak. Vi pratade ju om 10 Ferox Brick sist, som gjorde ett jättebra lopp men inte riktigt hängde med i tempoväxlingen där, när Without a Doubt blåste förbi i 0-4 tempo. Ja, det var när det är 4 tempo. Bort och gångsidan. Ja, det var riktigt snabbt, men sen håller ju vad heter det, Ferox Brick tempot bra där och till andra platsen, och gick ju i dödens då och så vidare. Den kanske behövde den, lite mer fart i benen helt enkelt, och nu har den fått 3 lopp i kroppen i år. Den ser bättre ut varje gång egentligen, får man väl säga, och nu blir det amerikansk vagn på 3,5%. Det är helt galet. Ja, det är helt fel. Det är helt fel. Jag menar också, jag tänkte ju säga det, lyser rött. Amerikansk vagn. Niklas Hammarström, jätteduktig lärling. Absolut. Så att, nej, den är hyperintressant. Ja, den är jättetappad, men den måste väl trenda uppåt till en 8-10% minst, kan jag tycka. Det känns ju som det. Ja. Vi har från ett lite lurigt läger och 8 Tears in Heaven som kommer med absolut toppform och spurtvann ett klass 1-försök sist. Ja, här får vi också en jätteduktig lärling. Och ja, vad ska man säga mer? ganska låg procent, singelprocentar och allting. Och så just den här spurten då på Jägersro. Det är inte lätt att ta så mycket från kön på den banan. När man på Åby-starten innan kan banan, så att säga. Så att, nej, den ska väl också vara med rätt så tidigt, va? Mm, hon är jävligt duktig med Vilma Karlsson. Ja, hon är duktig. Så att vi har ju även några till som drar lite sträck förutom de vi har pratat om, bland annat 6 Combat Fighter där, och det jag försökte få tag i Linda, men kanske klipper in det eller skriver kommentarerna sen när jag får svar. Ja, den har ju gått bra för Anders, för tränaren då, va? Så att, och som vi sa där, kan ju öppna bra. Den har gått sina rekord både på medeldistans näst sist och sitt rekord på kortdistans sist. Så att, den har ju haft en ordentlig formtopp sista månaden här, får vi väl säga. Och visst kommer den till spets, men vi tror väl att det blir tryck på loppet, så att då är vi väl inte helt inne på att den
den kanske är modigast till slut. Ja, min känsla är att den väger faktiskt lite för lätt. Jag tror inte den har den där riktiga stridsviljan när vi börjar närma oss mållinjen. Men som sagt, på läge och startsnabbhet och form så sträcker man riktigt många så kan den ju komma med. Absolut. Men runt 10% kanske är... nästan i överkant så att säga. Ja, ska man jämföra då med kuskarna, de är duktiga allihopa, men Linda kör ju ändå ganska mycket lopp på både V75 och vanliga lopp, så att om man ska se till rutin och sånt så är hon väldigt rutinerad för det här gänget. Absolut. Så sett är det ju plus, men ni nöjer er med de här sträcken. Jag vet att du var lite inne på Kingsley Pellini. Ja, tänk bara om man tar riktigt många, men det är samma sak där. Den är uppe på 12-13% och det är väl i överkant. Nu är det bakspår och det krävs ju en ordentlig speed att ta sig förbi. Och den har varit ute en hel del på V75 och inte riktigt räckt till i V75-konkurrensen. Nu är ju inte detta ett riktigt klasslopp på V75 och det är några lite enklare hästar med i loppet. Så att då kanske det kan räcka. Ja, men i nuläget så tycker vi väl att sträcken är lite i överkant, va? 12% känns, det känns för mycket helt enkelt. Med tanke på att den har varit ut mycket på V75 men inte riktigt. Nej, och då har den varit ute för liksom Weijersten, Mats i ljus och Magnus har kört, Björn Goop har kört. Det blir ett rejält steg ner när Oskar Florhed kör, även om han är jätterutinerad och så vidare. Va? Men inte så. Vi nöjer oss med 4 sträck till att börja med då, för att stanna. 4, 7, 8 och 10. Och så hoppar vi till 6:e avdelningen. Och då är vi framme i 6:e avdelningen och här är det sto-SM. Och det är väl 2 hästar som höjer sig lite över mängden här. Det är 4 Felicia Sett och 11 Great Skills. Knapp favorit just nu, 4 Felicia Sett. Ja, ska väl vara det på läget helt enkelt. De här 2 som du säger höjer sig ordentligt. Felicia Sett har kanske lite färre lopp, eller vad man ska säga det. De har båda gjort ganska få lopp i år, va? Men känns lite som att Felicia Sett, om den kommer till spets, vilket är troligt, då blir det nog tufft att runda från bakspår här för Great Skills, som har gjort verkligen allting rätt här i år med 3 vinster på 4 försök och kört in mycket pengar, va? Men vann väl sto-EM sist. Men då var det ett helt annat läge och hon kom till spets, va? Ja, den är ju... Alltså, det tar ju emot. Det tar emot. För jag gillar Great Skills. Jag tycker den är helt fantastisk, den hästen. Men som det ser ut i det här loppet så är det väl tidig ledning på Felicia sätt. Och sen blir det väl inte så där jättemycket mer, känns det som. Jag vet inte. Nej, han tar väl döden sista varvet eller något med glasmiltar. Ja, precis. Och då får vi en härlig duell. Alltså, ska ju sägas det att 6 i Matraham är ju startsnabb. Men de här hästarna möttes ju för ett par starter sen. Och då svarade ju Felicia Sett ut i Matraham. Nu vet jag inte om han kanske inte laddar 100 ljusare. Men hon är, i vilket fall så borde hon tidigt komma till spets, Felicia Sett, och då är hon väldigt svårslagen. Ja, i och med att Ram är jättefin också, va? Men den blir ju ofta 2, 3, 4 i den här typen av lopp. Och det är ju på startsnabbheten att den kommer ner till plankan. Va? Ja. Blir det så att den tar ledningen, då tror jag nog att man släpper till Felicia Sett ändå, ju med tanke på att det är Åby och Open Stretch och så vidare, så kan nog Örjan Kilsen få ta över av lite vem som helst här framme. Det som är lurigt med det här loppet, är lurigt, men det som är lite tråkigt, eller hur man ska uttrycka sig, det är ju att det är ju många väldigt fina sträckvärda hästar, men när det är 2 så bra hästar som höjer sig så blir det att sviker en så vinner ju oftast den andra, och då och iskallt att låsa på 2, och då blir det ju att man vill ta ställning, och då är ju på läget 4 Felicia Sett före
11 Great Skills. Precis, alltså det är ett väldigt, väldigt dåligt två hästar slås. Den ena har 39% och den andra har väl var den 32%. Så att ja. Ska man gardera så tycker jag då ska man ta med lite hästar. Ja, det behöver man göra. Men man kanske inte behöver ta med de här innersta spåren. Men däremot Iceland Falls som vi snackade om sist. Som man inte körde en meter på. Man backar ner. Och det luktar lite preparerade. Mm. Ja, det kanske man har siktat lite hit. Och det minns ju alla hur bra de var nu i sitt första hit i Sweden Cup. Där och även höll bra i finalen. Men när de fick elakt press. Och sen som sagt i Matram, den kan göra bra lopp med och skulle den sitta i ryggledaren och ledaren skulle ha en sämre dag liksom, då är det klart att den kan vinna på speed där. 7 Glamorous Rain har ju bara varit bra så att säga, men var väl som bäst som yngre så att, får man väl säga. Ja, det känns som att de andra som de har växt förbi den lite grann. Felicia har sett och Great Skills är ju samma årgång att de har som vi har passerat. Vi har ju även 8 Dear Friends som var strålande sist. Lite annat motstånd nu, men jag menar om man nu spekulerar i favoritfall menar jag så sviker den ena som sagt så står ju den andra väldigt bra till att vinna så att det känns ju som att det är ett onödigt galeringslopp då, eller hur ska man. Alltså, långsökt galering. Ja, precis. Nej, men det är väl i så fall om man spelar någon form av reducerat. Ja. Va? Så man har liksom att man kan vikta insatserna ordentligt. Och då kan man ta med ett helt gäng med C-hästar bakom där den får vinna. Liksom. Och då är inte Sayonara borta heller. Om man säger så, häst nummer 10 liksom, som är under 2% här. Ja. Den är ju verkligen bra också. Nu blir det barfota runt om och bike liksom. Ja. Som sagt, ja. Ja. Vi spikar 4 Felicia Sett och så har vi en avdelning kvar då. Och i sjunde avdelningen så har vi svensk mästerskap Olle Goops pokal. Tillika denna veckas gulddivision och ja, vi har en stor favorit i 8 Hail Mary och Örjan Syström. Ja, precis. Och den har ju verkligen radat upp fina insatser där på slutet med Sundsvall Open Trot, va, och även nere på Jägersro Hugo Åbergs Memorial vann den ju också, va, så att den har ju varit jättebra. Ja, det är klart att det är svårt att bara gå emot, men grejen är att 47% den kanske kommer landa där någonstans runt nästan 50% och det är spår 8 nu med ganska många bra hästar invändigt. Den har vunnit på lång distans, till exempel derbyt från spets och så vidare, men jag är väl lite inne på att det kanske är kortare distans som är bättre för den här egentligen, va? Ja, känslan är ju det och Vi har ju spikat nu en Redén Kihlström häst, så det räcker gott och väl. Ja, det blir lite, ja. Man kan säga så här, det blir spelteoretiskt lite kallt att gå på spik på två favoriter i slutet. Och ska man fälla någon av de här favoriterna så ligger ju Hail Mary sämre till med tanke på att det är lång distans, det är spår 8 och vi har en viss Robert Berg här från spår 2 som kanske inte alls vill släppa ledningen. Nej, känslan är att han vill köra i ledning med nummer 2 Power. Och blir det så, då blir det tufft för Hail Mary. Ja, absolut. Han kommer nog att verkligen göra ett försök att svara här. Så att, och det är ju fler här emellan som kommer söka position och vill ha och kanske vill fram i dödens för att släppa fram Hail Mary i dödens. Så att det kan ju bli liksom att det fylls på hästar i omgångar utvändigt också. Så att ja, visst, ja, precis som du säger där, har vi inte så högt värde i avdelning 5 så går det ju knappt upp någonting om man har favorit på slutet, va? Så att vi blir tvungna att försöka fälla den här favoriten såklart. Vi rankar den väl först såklart, men ja, vi tar med ett par kantbollar där. Men handen på hjärtat då, tror du Hail Mary vinner hälften av starterna från spår 8 över 2-6? Ja, det är ju det.
knappt hälften. Och grejen är väl att det är där vi får se lite. Nu är den 46% och skulle den trenda uppåt, ja, då är den ju väldigt kall. Då kanske man till och med får ranka ner den något snäpp på dåligt spelvärde. Men å andra sidan skulle den gå tillbaka lite i procenten och ner mot 40. Ja, då är det ju en bra första häst istället. Så det är så små marginaler där med några procents skillnad upp och ner. Vi har ju även sex Borups Victory som var tvåa bakom Hail Mary senast. Eller var det näst senast kanske? Ja, den har ju varit tvåa bakom Hail Mary och Francesco Cosett. Men här växlar man ner lite och låter det inte alls uppåt. Ja, precis. Tvåa bakom Hail Mary sist, ja, i Sundsvall Open Trot. Och så var det väl den här jubileumspokalen när den spurtade bra som tvåa bakom, som du sa, Francesco Zetta. Ja. Helt klart en jättefin häst som går framåt hela tiden med loppen. Men som du säger, man växlar ner. Man kör med vanlig vagn. Och det man tyckte den tände till på extra mycket senaste två starterna, barfota runt om, det tar man också bort och bara kör barfota bak förmodligen. Så att, det är min jätteminus här då, att man sparar på växlar och startar en bit ut i banan här då. Ja, till nära 20% så är vi väl inne på att den är väldigt översträckad den här gången i så fall. Hade det varit maxningar och det så hade det kanske till och med varit en häst att kunna gå på egentligen. Ja, nu blir det tvärtom här, ja, när man ligger lite lågt. Precis, jag menar det är en jättebra häst, men jag förstår inte riktigt varför han växlar ner. Att det är inte så jättemånga lopp kvar på den här säsongen, men ja, han har väl en anledning antagligen. Ja, för annars var han ju smått lyrisk senast efter andra platsen bakom Hail Mary. Så det kändes ju nästan som en seger för honom. Så att, ja, såklart. Nej, men vi är väl inne på att spela med power i spets då, och skulle den inte få för elak press om Hail Mary tar en lugn dödens, va, och håller nere tempot ute i andra spår, då vågar ju ingen annan styra på, och då kan ju power absolut rinna undan från ledningen, för så pass bra form verkar den ha, va, och Robert Berg låter jätteuppåt. Precis, och blir det scenariot så... Då har vi ju spurtstarka hästar i till exempel nummer 3 Aetos Kronos som får Johan upp i vagnen igen. Tillsammans har de vunnit en hel del lopp om det. Ja, absolut. Och där är vi väl visst kanske att 26-40 inte är det absolut bästa, men just nu när man kan liksom gå lite på rulle här och ha ett bra läge och hitta ner, sitta kanske i andra ytter om man har sån tur liksom, då kan det nog bli bra upplopp för den här. Vi ska väl säga det också att skulle det nu vara, man får ju hålla utkik lite på Borups Victory, för det kan ju hända att det kommer några ändringar eller att den kanske sjunker på spelprocenten på grund av uttalandet, och skulle den sjunka ner under 10% så är det ju klart sträckvärd ändå, för det är inte så att den är helt borta bara för att man hänger på vanlig vagn, utan bara förtydliga det att vi, just för att den är så pass mycket sträckad just nu på de ändringarna, så är den inte lika intressant. Precis. Vi har ju en liten luring här i loppet. Ja, absolut. Den nummer 11, Phoenix Photo. Vad hade vi för slutsats? Ja, vad kom vi överens om där egentligen? Nej, men den går ju bra i alla gäng. Så kan den man gör säga. Ju det. Den hänger med överallt. Och jag vet, den känns som att får den rätt typ av lopp så skulle det inte förvåna mig om den blåser ner det här gänget. Nej, och sen är den ju distansgynnad också. Precis. Ja, vi är inne på att den verkligen går ända in i mål här på den har inte gjort så många starter på lång distans. Det var ju sist till exempel, och då var den ju faktiskt före, vad heter den, Brother Bill, men Brother Bill var väl inte riktigt körbar där, och då tog Phoenix Photo tag i grejerna igen över upploppet där efter att ha gått i dödens där, va, och ja, höll bra som tvåa. Brother Bill som sagt, när han lyfte ut den i tredje spår såg ju väldigt, väldigt knackigt ut, och där är det ju frågetecken för formen helt enkelt, men Nurmos fortsätter att plocka ut den, och
Nu är det väldigt låga procent här, 5-6% på Brother Bill. Och är det så att han har fått lite ordning på den, så är det ju en väldigt bra häst. Men ja, som sagt, frågetecken för formen. Men sträcker man riktigt många så tycker jag nästan man kan ta med Brother Bill där. För den där kan bara explodera. Ja, ett på tal om spurtstarka hästar så är han väl en sådan. Ja. Hörru Per, hur stor tror du risken är att Manfred plockar med den? Jag tror det är 99,2% chans att han tar med den på lördag. Ja, nej, men fint. Då gör vi väl så att vi kör en liten sammanfattning. Då kommer systemet i fråga som så här. I första avdelningen hästarna 2, 4, 6 och 7. Där vi tycker att 6 Dancer Brodde är en okej favorit. Avdelning 2 då blir spik på nummer 11, Linus Boy. Avdelning 3, hästarna 3, 4, 7, 8 och 11. Där vi lyfte 11, Chalapeno K lite grann. Fjärde avdelningen då, hästarna 3, 5, 7, 8, 9 och 14. Femte avdelningen, hästarna 4, 7, 8 och 10. Där vi tyckte att 10, Felix Brick var väldigt lite säkert. Och så avdelning 6 då tar vi ställning och spikar 4 Felicia Sett. Och så avslutar vi med hästarna 2, 3, 8 och 11. Och kanske 7. Och då landar vi på 1920 rader, 960 kronor. Och dina andelar Manfred, de hittar vi vart? På ATG tillsammans, och jag kommer försöka lägga dem i länken här för andelsspel på trav.se också. Andelsspelet heter trav.se 200. Ihopskrivet som ett ord och så siffrorna efter då 200. Jajamän. Bra, då gör vi väl så. Och så tackar jag för medverkan och så önskar vi alla lycka till med spelet på lördag och så hörs vi igen nästa vecka. Ha det bra. Tumme upp. Manfred!